Additionsmetoden, som ni ser där, är det, det var en fråga som ja, några matematiker har ställt sig. När de, de, de löste några ekvationer och, och de såg att man, man, man behöver inte lösa ut, i, därför är det komplicerat ibland. Eller man behöver inte lösa ut x, därför är det komplicerat ibland. Så kom den här med additionsmetoden. Eh, när ska man använda additionsmetoden? Som jag sa, i substitutionsmetoden använder man det när det är... Om ni kan hitta såna enkla eh, variabler som ni kan lösa ut. Egentligen här kan man lösa ut två ex också, det är enkelt. Men ändå då kommer ni att eh, hantera decimaler eller bråktal. Ibland vill man inte det. Så kommer det en annan eh, annat sätt att lösa ekosystem. Det är algebraisk ordförande som heter additionsmetoden. Och det använder man när det är svårt att lösa ut någonting av de variablerna som ni har. Eh, additionsmetoden på eh, på engelska så heter den elimination method. Elimination på engelska betyder att ni ska få bort på något sätt, ni ska göra noll, en av de variablerna. Så om vi tittar på det här exemplet som ni har nu så har jag positiv 3 och negativ 3, det är redan noll. Om jag adderar den, så när jag adderar den, det blir noll. Så har jag bara x kvar egentligen. Nu ska vi titta på hur ska ni göra. Det står här, multiplicera den ena eller båda ekvationerna med lämpliga tal så att koefficienterna framför den ena variabeln blir motsatta tal. Alltså motsatta tal. Här har vi positiv 3 och här har vi negativt 3. Där ekvationerna ledvis får då en ekvation med en variabel, lös Och Sen när ni har hittat den så kan ni göra en gång till om ni vill. Men eh, ofta så eh, vi gör substitution. Vi substituerar då. Vi ersätter det värde som vi... Ni kan använda vilket som ni vill. Vi ska titta hur det fungerar i, i praktiken. Hoppas jag bara att jag får se dem. Nu här är en. Okej, okay. om vi tittar här nu då. Den här är positiv 3 och den här är negativ 3. Vi kan addera den direkt just nu. Så har vi den här blir 0, Så adderar vi den plus så det är 6x är lika med 30. Och det adderar vi båda med 6. Båda med 6. Så har vi x är lika med 5. Där har vi klart med x är lika med 5 redan. Så skriver vi x är lika med 5. Det ska vara lite under Men ni förstår. Och sen sätter man x-värdet till vilket som. Ni väljer 1 och 2, inte som i substituensektion. Eller i substitutionsmetoden, att man, ni får inte välja 1 om ni har valt den första gången. Så. Men här kan ni välja vilket som. Så 2. X, jag väljer 1 så jag skriver 1 där. 2x plus 3 i. är lika med 16. Så är det 2 multiplicerar med 5. Plus 3 i är lika med 16. Så är jag negativ 10 där. 2 gånger 5 är 10. Positiv 10 alltså motsatsen negativ 10. Negativ 10 där också. Så är jag 3 i är lika med 6. Dividera med 3 motsatsen till multiplikation. Här är jag bara i är lika med 2. Så har jag i är lika med 2 här. Och det är det lösningen till den här ekosystemen då med additionsmetoden Så vi titta lite till. Så har vi den här. Jag har skrivit här så att ni ser. Men jag ska göra det mindre nu. Så att... Lite mindre där så att vi, har, vi får plats. Jag skriver av den. Så har vi 2 x plus 5 i är lika med 41, det är ettan där. Och, och sen har vi 3x plus 8 i är lika med 65. Den som ni har lärt er i gemensamma faktorer eller gemensamma nämnaren eller såna, det är gemensamma faktorer ni kommer att använda här. Eh, till exempel 2 och 3 2, 3. På något sätt träffas de i, om, om man förlänger 2 med 3, då kommer det till 6. Förlänger man 3 med 2 så kommer det till 6 också. Men se till att de har motsatta. De, de blir motsatta talare, motsatta tal. Så måste, en av dem måste vara positiv och en måste vara negativ. Det spelar ingen roll vad ni väljer. Men jag ska titta en annan tender där. Så den här multiplicerar jag med negativ 3, säger jag. Och den andra multiplicerar jag med positiv 2. Kanske de har valt något annat i er bok, men jag väljer här. Det är lika bra att kolla tillbaka sen i er bok så att ni ser att det spelar ingen roll vad ni gör, var ni placerar negativ. Det är exakt samma resultat sen. Och då kommer jag på den här då negativ 3 multiplicerar med negativ 2 när jag sätter in parentes till hela funktionen. Det betyder att jag måste multiplicera in ett talet före eller efter parentesen till varenda, termen, varenda term. Så negativ 3 gånger multiplicerar med eh, positiv 2x är negativ 6x som ni ser där nu. Jag använder en annan penna och sen vi har negativ 15 i och sen har vi negativ 3. Alltså positiv 1 multiplicerat med negativ 3. Då tittar vi på 2. Så har vi positiv x positiv 16y positiv 130. Och då adderar vi. Ska vi, vi ska använda additionsmetoden. Den här blir noll. Den här blir i är lika med 127 så min y nu, om man skriver här, y är lika med 127. Jag följer bara... Um, vad heter den? Mm. Jag följer uh, bokstavsordningen då. x kommer före y. Okej, okay. när ni är klara med y är lika med 127, ni kan använda vilket som. Av de två ursprungliga. Ah, 41 där, förlåt. Det var 41. Jag trodde det var 1 där. 2x plus 4. 41, förlåt. Så det är 120. Jag där bort. Fick där bort. Så att den här, den här behöver jag inte sätta bort. Skriver bara 41 där. Varför missade jag det? 41. 123 ska det vara.

Okej, okay. då kan man använda, när man är klar med den, man kan substituera eller ersätta i. I en av dem, det spelar ingen roll men if, oftast väljer jag den enklaste. Så jag ska välja den här gången också. Och det enklaste för mig är det ettan. Så använder jag ettan. Så jag skriver jag av den. 2x plus 5 i är lika med 41. Och sjön är i, så 2x plus 35 multiplicerat med, med 48. Så är det 2x plus eller 35. Okej okay då. 35 är lika med 41 minus 35 där. Minus 35 där. Så har vi 2x är lika med 6 då. Dividera med 2. Dividera med 2. Så är jag x är lika med 3. X är lika med 3. Och den här nästa exempel äh, hämtar från Matit Fullseh-boken. Eh, Sen ser här är lite svårare, kanske. Eh, men det är bra att lära sig faktiskt den här. Även om det inte ingår i er kurs, men nästan exakt. Så har jag 2 och 2. 3 och 2 där 3 och 2. Jag kan använda den, men jag tar motsatsen. Det är exakt samma där som jag har gjort. Men jag kan använda också den här x där. Som är 5 där. Multiplicera med 5 där. Multiplicera med negativ 11 där. Så det kan ni använda. Så vad ni än väljer, väl det enklaste. Men jag väl, väljer kanske att eliminera X den här gången så att ni ser att det är ingen betydelse vilken ni eliminerar. Om jag multiplicerar det med 5 och den andra är multiplicerar jag med 11 negativ 11 alltså. Så så skriver jag, jag ska bara ändra pennan så att ni ser någon annan penna. Skriver jag 55, positiv 55, X för det första Plus 15i. Är lika med 15. Och den andra, för jag är negativ 55x. Minus 22i. Är lika med negativ 11. Så, den här blir 0. Därför vi ska adära den. Adektionsmetoden heter den här. Eh det blir Motsatta det blir en 0. Och har vi 15 minus 22, vi har negativ 7. i, är lika med äh, 4. Så dividerar vi det med negativ 7 negativ 7 så får vi lite i är lika med negativ 4 sjundedelar då. Och sen det nästa eh, ni kan använda tvåan Därför att det är enklaste kanske Jag penna penna. där. Så att ni en eh, 5x plus 2i är lika med 1. Så är det 5x plus 2 multiplicerat med 4 sjundedelar är lika med 1. Eh, 4 5x plus åtta delar. nej, negativ, Det ska vara negativt där, förlåt. Negativ. Sjundedelar. Åtta hundradelar. Minus åtta dollar. Är lika med ett. Och då har vi plus åtta dollar också på ena sidan också. Så den här är noll. Så 5x är lika med 7 eh, 15 hundradelar. Så har vi dividerat med 5 och då dividerar vi också den med 5. Om ni räknar den så får ni eh, 3 hundradelar. Man byter platsen till ettan så blir det 15 dividerat med 5 egentligen så 3 hundradelar är det. Så har vi den här nu då x är lika med 300 delar och y är lika med negativ 400 delar.